Ja, Fredrik Wiberg här från Hammarby Bandy. Vi står i Lidköping Arena efter öppningsmatchen mot Edsbyn. Tyvärr förlust med 5-3 och tränare Mischa Paschkin. Dina tankar direkt efter matchen? Nej, direkt tankar direkt efter matchen är att vi förlorar matchen med 5-3. Men som sagt, första halvlek är väl ingen bra från vår sida. Vi är inte med i skridskåkningen och liksom... Jag är inte riktigt med i matchen överhuvudtaget och de får ett 3-1 försprång. Andra skärper ut till oss ordentligt i åkningarna och i spelet och börjar få till de sakerna vi pratade om. Kommer upp till 3-3 ganska snabbt egentligen och sen står matchen lite och väger och vi har något läge till att göra fyran. Men vi gör inte det och de gör fyran där och femman. Så är matchen över när det är 2x30 matcher. Ja. Det är tillfälligheter som avgör helt klart. Men vad var det som gjorde att ni kom tillbaka så starkt i andra? För det kändes verkligen som vi var på gång där och skulle kunna lätt gjort ett 4-3 mål. Nu var det Edsbyn som gjorde målet. Men vad pratade ni om i paus? Nej, vi pratade om att vi måste upp i aggressivitet, upp i skåkningen, upp på nivå lite grann. Vi var inte riktigt där. Vi hade 30-40% till att ta ut av varandra. Varje individ hade det, varje spelare. Så... Det var det vi pratade om och det fick vi till tycker jag i andra, men som sagt, vi har fått jaga hela tiden och Edsbyn är ett jäkligt bra lag när de får försvara sig och spela kontringsbandy och det fick de göra idag. Men chans till revansch redan imorgon via två matcher, Bollnäs och Villa Lidköping. Ni kommer gå igenom de lagen ikväll antar jag? Absolut, vi har bra koll på både Bollnäs och Lidköping så det är väl... Det är skönt att turneringen är igång och nu gäller det att vinna två matcher om man vill gå vidare och det kommer vi absolut sikta på. Absolut, men jag tycker Hammarby stod för en bra prestation idag och det finns ändå positivt att ta med sig inför morgondagens fighter. Absolut, vi tar med oss andra halvlek där att vi spelar den 2-2 och sen får vi bygga vidare igen. Tack så mycket. Tack. Vi vann det här, vi står... Med Adam Gilliam efter första matchen i Svenska Cupen här. Tyvärr förlust mot Edsbyn med 5-3. Och Adam, vad säger du om dagens match? Nej, Edsbyn vinner väl välförtjänt. Vi spelar inte så bra som vi vill göra. Skridskoåkningen på tok för dålig på alla fötter i princip. Och då vinner vi inte. Men jag tycker ni kommer igång i andra halvlek och är ett helt annat lag då. Vad snackar ni om i paus att ni skulle göra? Nej, vi sa väl att vi skulle bli lite aggressivare. Och det blir vi. Som sagt, vi hämtar igen matchen och har 3-3. Men sen gör de två mål till och vi orkar inte riktigt svara på det. Vi sätter oss själva i ett lite dåligt läge. Vi gör det bra som hämtar upp, men då måste vi kriga lite mer om poängen. Det var många hörnor idag från vår del, men tyvärr gick ju ingen direkt i mål. Vad känner du? Hörnspelet, är det någonting ni har tränat mycket under försäsongen här? Nej, det är svårt att träna på hörnor som sagt på rinken. Så det är ju mest när vi spelar matcher. Men det är klart att har vi så där mycket hörnor så att någon vill man ju sätta, så är det ju. Och det är sköna mål att få, men idag är vi inte tillräckligt bra för att göra mål på hörnor. Din egen prestation då, jag tycker du gör en väldigt bra match framförallt i andra halvlek och står för två fina framspelningar. Är du nöjd med din insats även om det blir förlust idag? Nej, det kan jag inte påstå egentligen. Jag tror ingen är nöjd i vårt lag med sin prestation. Vi alla måste upp några snäpp om vi ska spela många matcher här. Men vi får ju två matcher imorgon så att det blir ju chans till revansch. Så hur taggad är du inför dem och vad hoppas du att ni ska prestera? Ja, men så är det. Vi vill ju gå vidare från gruppen. Så förmodligen måste vi nog vinna båda matcherna imorgon och det vill vi sikta på. Vi möter Bollnäs där först. Det kommer bli en jättetuff match också, men vi kommer nog se till att spela mycket bättre. Alla måste kliva in i det lite till så att vi ger en rejäl match. Liksom. Då har vi nog bra chans att vinna också. Men det här med att man ändå hämtar upp underläge från 1-3 till 3-3, det har vi sett att ni kan göra tidigare. Så att det finns ändå styrka i gänget. Ja, men så är det. Det är klart att det är inte optimalt att ligga under, men samtidigt vet vi att vi har vänt många matcher förut. Så att vi tuggar på med våra tills domaren blåser av matchen. Ibland går och ibland går inte. Men första turneringen här, säsongen är igång, det måste väl ändå kännas bra? Ja, men det gör det. Det är som sagt, det är tävlingsmatcher och vi spelar dem i pokal så att, det är jäkligt kul att säsongen är igång. Men då hoppas vi på två vinster imorgon så att både du och jag får stanna kvar här på söndag helt enkelt. Ja, det siktar vi på. Bra, tack så mycket. Tack.